increased movement speed. Jag är bara här. Mm. Efter flight point, jag tog också. Jag tog också. Ja. Jag tog efter flight point, det är fan chilla. Men det var snabbt till alla bonusbjekt i södra tiden. Men det var inte war mode. Snabbt till alla hordes. Jag orkar inte ha war mode på. Sacrilege. Jag kan inte finna på gunshoes för att på. Jag har någon grabbar. It's too cool. Nej, jag har. Jag springer på stenen och drar glider, ärligt. Nu kör vi fan. Jag har inte min glider på sidan. Jag har. Jag vet. Nu kör vi. Jag har. Bara glider efter, alltså det är såhär actionfilm såhär.